Välkommen tillbaka, Smutsen. Jag spelar Dark Souls 2. Ni ser att jag står här med värsta crossbowen. Och ja, precis. Ni ser att det brinner lite. Det är lite lava här. Vi tog ju... Jag har sprungit omkring och letat egentligen... Jag har inte känt riktigt vart vi ska någonstans efter vi tog klarade av det där gulch-grejen och det. Så jag har ju vandrat omkring... Jag har vandrat och spårlöst har jag inte gjort, men jag har vandrat omkring lite och kollat. Och jag tog alla de här eldsprutande drakarna här. Whoop. Det är därför det inte sprutar någon eld upp ur de här hålen. Och man undrar ju vart de här leder någonstans. Så de flesta av dem ser ju ut att ändå leda till ombråd död. Jag vågar inte vandra ner i dem. Faktiskt inte alls. Just för... Jag tror att det finns någon utav hålen kan man se här underifrån upp. Ja, nej, jag tror att de leder till död. Men här fanns det ett lik. Här, det här liket. Det här skelettet här. Som är vitt och inte förkolnat egentligen så. Hade... Jag hittade två grejer egentligen, men jag ska börja med. Vi hittar... Den hade den här. Heavy Iron Key Guides One to an Unknown Land. Och den står då Piece of Iron Shaped Like a Key. Past the altar deep within the Iron Keep and through the door is the tower that the old Iron King used to produce iron. The unearthly weight of this chunk of iron is reminded of the Iron King's own immeasurable strength. Vilket får mig att tänka på att vi kom ju in efter the Iron King, den här lavabossenaktigt. Tog du stopp där? Jag tror att den kan leda dit. Och när jag sprang omkring i The Gulch, bla bla, där de sprutade massa poison shit, då hittade jag även Forgotten Key. Det var två jävla stora järnjättar. Synd att jag inte spelade in, men jag visste inte att det skulle komma. Jag bara hade tur, man droppade av någon kant och så ner vidare. Ja. In the gutter hittar man den här. Intricately designed but of unknown origin. All manner of terrible things have been cast into the gutter in Majula, forming an settlement of filth and chaos. Jag har ingen aning vad den här ringen, eller ringen, den här nyckeln ska användas till. Och nu ska jag, nu har jag tagit alla, ni ser, jag har tagit allting med en crossbow här. Nu ska vi tillbaka här. Heavy crossbow plus 3. Jag har själv inte uppgraderat den. Vad jag minns, kan jag säga. Nu ska vi tillbaka till min yxa som jag springer omkring större delen av spelet med, för jag tycker jag gillar den. Ska vi ha skölden på. Och ramlar vi ner. Grindar, jag tror att det här leder ut någonstans. Try jumping. Här har vi... Ah, kolla här ja. Nu är vi tillbaka här i... Vi gjorde början. Här rusade vi in i full fart. Och dodgade in där. För då stod ju en drake här och sprutade eld. Nu gör inte han det längre för jag dödat honom. Yes. Och här ute har vi lite jävla simpla zombies. Och en sån här sköldpadda, turtles. Ja, oh, det står en till där inne. Jag försöker bara komma upp här. Och springa härifrån. Så jag får kontroll på läget. Men... hur många är ni? Det är en till där. Jag kommer inte ihåg att han stod här. Ja, oh, men shit, det hade jag glömt bort att de kunde gjorde. Ja, tur, de där dog jag utav förut. Fucker. Fucker! Vad fanns det här inne då? Foot Soldier Shield. Fan, den här missade jag förra gången. Ja, nu tar vi en till Estus eftersom vi vet att det finns en bonfire här. Produce the sign of the king. Ska vi springa igenom det här området igen? Ja, vi ska kolla ringarna. Vi har ju kattringen på. Fall damage. För det där området som vi ser... Rakt framför oss nu har vi ännu inte varit på. Den där item har vi ännu inte kunnat nått.
Kanske kan hoppa till det, men jag tror inte det. Det känns för långt. Så antar att det vi ser här är det vi kommer till när vi använder produced... Ja, det var, stod ju någon note där att det skulle vara någon ringjävel, men... Vad gör du då? Kastar du eldbomber bara? Då är du död nu. Tur att de inte gjorde mer damage, för annars hade jag dött. Man blir lite... man blir lite kaxig så här när man kommer om till det här nybörjarområdet som det här ändå är. Står du kvar här runt eller? Eller? Nej, jag död. Nej, jo, du gjorde... Jag fick 90 själar. Jaha, det var inte mycket att hänga i julgran. Nu ska jag kolla bara lite snabbt. Vi restar här. Så vi får lite Estus. Lämnar vi dem fort. Ska jag glida ner och kolla för the Iron King door, bla bla bla, om vi... Det är ändå en sign of the king, jag tänker så. Det vore konstigt att den ändå låg så nära, men... Ja, som sagt, nu lever de ju där igen, tror jag. Det är därför det sprutar eld. När jag dödade dem förut... Precis. Oh! Då slutade det spruta eld, men vad jag kände till så fanns det ingenting mer där nere. Eller vad jag kände till, vad jag hittade ingenting mer där nere. Nu ska vi kolla, det Iron King. Ring acquired ahead, så jag räknar med det. Och då hade vi några... Vi hade två dörrar vid, vad heter det, In the Shaded Woods, någon var någonting. Och sen hade vi två till som vi teleporterade oss efter The Gutter och Iron King. Så vi ska se om vi hur Travel och The Iron King bodde där av Shaded Woods. Där, den tar vi. Det var ju uppe i hans nos, så vi ska bara ta oss ner och kolla vart det här går någonstans. Det här området, ja. Det här kommer vi ju ihåg. Här röjde vi ju fett som fan någon gång tidigare. Okej, ta nästa. Ching. Det här stängde vi av när vi sprang upp där. Då kunde stängde vi av elden. Jag kommer inte ihåg att det var några mobb här, men okej. Okay. Fucking shit, bitch. Så! Jag skulle nog... Vi tar en rövare här nu, att det är... Det finns en bonfire här på andra sidan. För jag skulle egentligen vilja ha mer... ta en human effigy, så att jag får mer hälsa. För nu börjar jag få ganska lite hälsa här, känner jag. Fanns det någon... Return to for fire! Det ska vi inte göra, vi ska vidare in här. Se, eftersom jag ändå hittade en nyckel. Ska vi se om den leder hit vidare alltså. Jag hoppas det. Annars så får vi hoppas på att det är någon av de andra två ute i Shaded Woods. Vi kunde gå väst, norrut, vi gick österut. Giant but hole. Open! Yes! Fett! Fan vad fett! Grymt! Ja, helt... okej. Okay. Den var redan nere visst. Någon sån här öppen hiss brukar oftast vara någon item-grej. Det måste vi hålla utkik över. Åh, en foggate på en gång. Ja, det är bara en level jag har.
Oh, jag trodde det var boss, men det var det inte. Safe zone ahead. Fan, vilken snygg vy vi kom ut till då. Kedjan sitter här. Det är ingen liten kedja som går upp hela vägen upp till tornet. Vi ser lavan överallt. Den här vyn var... Den här har de lyckats med. Jag gillar den. Fan vad grymt. Upp. By the way light. Ska se om det är någon... Jag hoppas det är en bonfire här som vi inte behöver... Så vi kan fast travela hit. Det är någonting där i alla fall. Smelter wedge. 6 styckna. Smelter wedge. Det känner jag inte till. Det kollar vi vad det är för någonting. Smelter wedge. Det var något item tyckte jag. Här har vi thank you for carving. So I'm so okay. Vi har 3 såna här soul of the rotten. Small cracked orb. Var det bland de sista? Smelter wedge. Han blev längst. Destroy ashen idols, okej. Okay. Jag antar att det här är inga Ashen Idols, för då borde det blivit prompt. Okej! Okay. Weakness jumping off, don't you dare. Hoppas det inte kommer någon boss här nu. Det här är lite mäktigt ändå. Jag är sånt... Wow. Var det bara jag eller vibrerar det? Det är klart det vibrerar. Hoppas det är... Varför har man en sån här kedja ut? Det är för jävla häftigt design alltså. Jag gillar det här. Fan om den går sönder nu. Det ser ut att vara en liten iglo där lägger den någon själ. Okej, okay, items. Yes, bonfire. Brume! Broom. Broom Tower tror jag ska vara. Inte Brume. Inte Brume. Broom Tower. Bonfire lit. Grymt. Okej. Okay. Här ser vi ju att vi kan jumpa off. Hoppa åt sidan. Vi kollar läget upp. Just det. Vi ska göra det här först nu. Inventory. Human effigy. Use. Fuck yeah. Humanity restored. Restat bonfire. Boom, så vi får lite hälsa igen. Yes! Det känns ju som att jag borde försöka hitta något nytt vapen. Wow, what the hell are you coming from? What? Smelter wedge använder jag. Då försvinner den. Okej. Soul of Nadalia, Bride of Ash. Och sen har vi typ 1 miljard vägar att gå igen. Vi börjar först nu när vi kom till nytt område här. Nu ska vi kolla. Kattringen skiter vi i åt helvete. Den kastar vi åt skogen. Vad är det här då? Maximum HP. Stamina recover brukar jag ha. Den är... Fallen falls are more likely to drop items. Den kan vi droppa off. Ring of restoration. Gradually restores HP. Den gillar jag. Ring of blades. Physical attack. Då ska vi kolla vad vi har i övrigt att erbjuda här. Där är kombinantringar. Arrows, det skiter vi i. Cat.
Limit HP reduction when hollow. From each defeated foe, fallen foe yields more souls. Kanske. Allows attunement for additional spells. Fuck that. Increase spell use as the skiter. We nullify death and perturbation, but breaks. Ring of soul protection. Poise. Det är just det, det här. Man kan ta attacker. Jag tror jag funderar på den. Ska kolla vidare. Increase spell. Det skiter jag i. Slows equipment degradation. Increase poison resistance. Physical defense. Tar vi istället. Poise. Sen tar vi första vänster. Vi ser att det är en väg till, men vi tar den här vägen och kollar vad som står. Good luck. Tack! Vi skiter i det. Vi tar den här vägen. Jag var orolig att den ska ramla. Old growth bomb. Ser ut som man skulle kunna hoppa, men vi tar det här hållet först då. Det lät som du viskade lite, det var lite häftigt. Wow. Okej. Kom igen nu. Kom du. Vad rolig du lät, men om du bara står och tittar, då står väl jag. Jag försökte komma runt i en backstab, men det behövdes ju inte. Twilight Herb. Gorgeous View. Ja, det håller jag med om. Jag gillar den här vyn. Jag gillar den skarpt. Jag springer sönder. Snälla gummar. Och en item. Large Solo Pro Knight. Ska vi komma ihåg att springa sönder alla om vi ser. Här har många dött. Ser du det? Shit, vad många dött här. Är det bara en? Två? Ja, jag förstod väl att det. Det var visst tre. Det... Woho! Jävla amatörer som dör här. Ser ni det? Man kommer hit och är kung. Nu är jag lite kaxig igen och jag vet om att det brukar ju... Shortcut ahead, are you ready? Jag tyckte det var en item åt det här hållet. Wow, fuck, själv. Klart. Alltså jag undrar ju... De som har kommit tagit sig hela vägen hit och dör här, vi ser ju det är jättemånga blodfläckar. Har de inte levlat upp ordentligt eller? Roborg. Det är lite creepy. Grymt. Ja just det, här uppe var vi och tittade ner förut, okej. Okay. Lokalisering. Här har vi en stege. Grymt. Shring. Ska vi ta oss neråt hela vägen? Nej. Jag vill titta så här. Nej! Kolla. Blackweed balm. Jag måste kolla in vad det där är. Det är någon jävla eldsprutande grej där. Wishing of something. Det håller jag med om. Och här kan vi väl hoppa ner då. Scythe plus 7. Intressant. Jag har ju fortfarande samma sköld just för att jag inte kan bära så många mer sköldar för midrollen då. Skulle vi gärna vilja uppgradera och ha någon sån här jävla grissköld eller sånt. Skulle häftigt. Nu ska vi hitta en scythe. Scythe plus 7, 280. Vi ska kolla in den sen någon gång. Det är bra att få sån här
plus 7 grejer och det, då kan man kolla, se hur bra de är egentligen innan. Här får man en känsla av att man kan hoppa ner. Prism Stone, 10 styckna. Du, ingenting. Vi ska inte ner än. Vi ska inte ner än. Vi ska kolla läsa först. Read message. Be wary of overwhelming by the way down, okej. Okay. Var rätt väl kamouflerad ändå den här kistan, men den stack ändå ut. Titanite slab. Ja, vi climbar down och... Okej. Vi ser ju att det är... Ha, vad jävla luret, vad smart det var. Vi ser att det står en kille direkt till höger här. Det är bara en, va? En kille, det är ett skelett. Vi har en rakt framför oss. Vi har en bakom honom ser det ut. Där till höger bakom. Vi har en som är vid trappan. Och plus den här eldgrejen. Hoppas vi inte att alla kommer. För då kan jag förstå om folk dör här i alla fall. Hohoho, skill! I reacted on the moment and I fucking... Jag ägde! Dance of fire. Jävla magiskit. Det gick ju förvånansvärt bra. Yes. Nu hoppas inte att jag tar någon damage här. Ja, nu är jag nog körd här. Nej då. Det gick ju vägen ändå. Ursäkta, jag fick någon tupp i halsen eller något sånt där. Ja. Soul of Nahdalia, Bride of Ash. Vad står du och tittar på? Där nere har vi säkert en boss. Foggate såg vi. I'm the king of the world! Vi känns som att vi har en hel del att utforska som vi bara... Springer förbi för närvarande, eller springer förbi, vi, det är en helt annan väg här. Oj, oh, shit. Pull! Old Mundan Stone, treasure ahead. Jag tänkte säga, det lät som att det kom upp någonting. Oh, inte ramla ner! Yes, jag var snabb på den där, för de har så jävla dåligt varit på... Åh, oh, men kolla! Det här är såklart en secret room door-aktigt. Vi ska plocka upp den. Lloyd Talisman. No shit, illusion ahead. Det där var ju, kunde ju liksom en treåring ha hittat. Nu tänkte inte jag på om någon av de här kanske var All Radiant Life Jam Filtered Dusk Herb. Nej, vi kör. Ingen mini. Vi vågar inte slå. Yes, ingen mimik. Soul vessel.
Grymt! Vi tar oss framåt det här. Tar vi andra håll här då. Och nu har vi elden här. Quite something. Okej, nu är vi ute på hörnet. På det hörnet. Okej, försöker man navigera. Open! Oh shit. Alltså, vad är det här för typ av... Det är... Oh shit! Han gick in i röken och bara dog. Eller elden. Han gick inte in i röken och bara dog. Det ser ut som att det är krut och nu har jag säkert fullt med krut på mig här. Kedja. Wow, wow, wow! Oh, fucking shit! Hej på dig! Jävlar vad snabbt du rörde dig, du hade inte full hälsa. Golden fruit ball. Det står en massa mel i det där. Det här är kruttunna, det säger sig själv. Det är ju som att man ska skjuta på eld. Jävla amatörer! Ja, det är humor. Går inte stänga av den. Nej, det gjorde vi ju med nosen förra gången. Eller, uppe i nosen varandra. Comfort. Det hade varit ganska skönt om det var någon sniper spot. Jaha. För vadå? Kolla där, ja. Det är en jag ser bra. Som jag stagger. Jag har ingen illusions. En, två. Undrar om den... jag hinner nog ta han framme först här, tror jag. Yes. Estus. Jag kollar, ingen... Mimika rör sig. Cestus plus 8. Kollar vi in det. Vapnet. Bastard sword. Bandit axe det jag har. Cestus plus 8. Fan är det där? Scythe plus 7. All night plus 4. Där! Är det någon jävla fistvapen? Herregud. Åh, bonfire. Grymt. Och en foggate precis vid en bonfire. Keep moving. Kändes ju som värsta ambushen här, men åh. Oh man fucking Christ.
Does not open from this side, givetvis. Alltså, jag ville tänkte att jag skulle försöka döda honom och jag med att jag har massa items här. Men då blir det Foggate nästa episod. Jag stannar här. I min väg genom Broom Tower eller vad det nu hette. Grymt, tack för att ni tittar och så syns vi kommande avsnitt. Smutsen signar ut. Game on.